Tidningsbudet kommer. Åh, snyggt Kenneth, vad är det här? Yes, det här är senaste Tractor Power. Ja, det är snyggt. Vad har du på första sidan då, Kenneth? Ja, Anders Andersson och hans snyggrenoverade Forsson. Men vad är det på taket, Kenneth? Du, det där är korrugerad plåt och det är ju bra väder och vindskydd såklart. Ja, en av mina höjdare är det här numret Emily och hennes jänkartraktor. Det här är Muller på Slätteäng. Och sen har vi Christian Johansson med en frän Thwaites-skotare. Ja, den är häftig, Kenneth. Jag har också Henrik här. Han fick sin drömtraktor på auktion. Han fick betala 90 000, men den är värd varenda krona. Och vad hittar man nu det här, Kenneth? Överallt, alla kiosker. Ja, och sen är det god jul på er allihop. God jul från oss och våran kära Magnum. Jänkare. Hehe.